Då ska det handla om flyktingsituationen till följd av kriget. För massflykten från Ukraina fortsätter. Enligt FNs flyktingorgan UNHCR så har nu nära 900 000 människor flytt till något av Ukrainas grannländer. Och det här har lett till att EU nu tar beslut som var omöjliga för bara en vecka sedan. Och vi ska strax återkomma till det. Men vi ska börja hos en av flyktingarna, Anna och hennes barn, som just idag gått igenom både himmel och helvete. Efter många timmar på ett fullpackat tåg är de ute ur Ukraina, Anna Poljakova och hennes femåriga dotter. Från ett helt annat håll kommer en polsk kvinna som inte kan sitta hemma i lugnet längre. Joanna har kommit för att erbjuda sin hjälp. This is how. I have three children. Out there, there are thousands of children who are cold, alone, so far from the home. På tågstationen, som nu är ett flyktingcenter, får de två kvinnorna kontakt med varandra. Och Anna, som var beredd att sova på stationen, får ett erbjudande om en annan lösning. Thank you very much. Да, потому что ему 19 лет, и ну, он бы не смог выехать из страны. Но я понимала, что я не могу там ничем помочь, находясь дома, потому что... Надо было не садить меня на эту качель. Ja, imorgon eller någon av de närmsta dagarna så väntas EUs migrationsministrar ta ett historiskt beslut om hjälp till de ukrainska flyktingarna. Och det är genom att aktivera ett EU-direktiv som har funnits i drygt 20 år men som hittills aldrig har använts. Och beslutet innebär tillfälliga uppehållstillstånd och att ukrainska medborgare fritt ska få välja vilket EU-land de bosätter sig i. Barn ska ha rätt till skolgång i landet, de ska ha samma rätt till välfärd, sjukvård och ekonomiskt bistånd. Och de ska också ha rätt att arbeta inom EU och det land de bor i. Och nu har vi med oss EUs migrationskommissionär Ylva Johansson med oss från Bryssel. Du har ju alldeles precis rest runt i några av grannländerna som har tagit emot många flyktingar. Vad är ditt intryck av deras situation? Jag kommer precis ifrån polska gränsen mot Ukraina och igår var jag i Slovakien och dagen innan var jag i rumänska gränsen mot Ukraina. Och det som slår mig är ju faktiskt hur väl det fungerar. Polen har tagit emot 500 000 flyktingar från Ukraina och det fungerar mycket väl. Och det stora intrycket är ju det vi också såg här i inslaget, alltså alla dessa medborgare i EU-länderna som ställer upp, som öppnar sina hem för att flyktingar ska kunna bo där, som ställer upp som volontärer, som skänker kläder, leksaker, barnvagnar. Det är en fantastisk europeisk solidaritet som vi ser. Men det andra intrycket är ju också i ögonen på alla de här, det är framförallt kvinnor och barn, hur rädda de är för vad som ska hända med deras män, deras söner, deras bröder, deras fäder och vad som ska hända med deras land. Det är så otroligt mycket som står på spel och det ser ju väldigt, väldigt mörkt ut. Och det här förslaget nu då som kommissionen har tagit fram, betyder det alltså att de ukrainska flyktingarna kommer att få bosätta sig i vilket EU-land de själva vill? Ja, det här är ett tillfälligt skydd som är till för att användas om man har miljoner av flyktingar som kommer på en gång. Och det tror jag vi måste förbereda oss på att vi kommer att se. Jag tror vi kommer få se flera miljoner flyktingar komma. Och då hinner man inte alltid göra asylprövningar på ett vettigt sätt utan att det blir väldigt mycket kötid. Och då kan man använda det här direktivet. Ukrainska medborgare har ju rätt att resa hur de vill i EU för de har ju visafrihet. Men nu tar vi ställning till vad händer efter dag 90 när visumet så att säga, går ut eller visafriheten går ut. Och det innebär att vi ger ett tillfälligt skydd till alla om nu ministerrådet ställer sig bakom detta. Men vad händer då om länder inte vill ta emot alla de som vill just till det landet?
Jag tror inte vi kommer att se det. Jag tror att vi kommer, det vi tvärtom ser är ju att det är väldigt många länder som är beredda att ta emot. Och det vi hittills har sett, det är ju att av de ukrainare som har kommit, vilket är väldigt många, så har alla nästan blivit mottagna av sina släktingar och vänner i olika medlemsländer. Vi har inte sett några behov av någon omfördelning av ukrainare som har kommit, utan tvärtom sett medlemsländer som säger de får gärna stanna här. Men hur ser du på, för att det finns ju vissa länder där det finns många ukrainare idag som kanske kommer då få ta emot väldigt många, du talar ju om flera miljoner. Hur ser du på att det kan bli då vissa EU-länder som tar ett väldigt stort ansvar och andra som inte tar så stort ansvar? Det finns en möjlighet för andra medlemsländer som kanske inte så många ukrainare då väljer att resa till att ställa upp och säga vi tar gärna emot fler. Och den mekanismen finns i det här direktivet då som vi ska besluta om. Men det vi hittills har sett, det är faktiskt en enorm vilja både från länder och från deras befolkningar att ställa upp. I den, jag tror alla känner den här känslan av att nu står så oerhört mycket på spel. Nu står två världsbilder emot varandra. Här har vi en diktator som militärt invaderar ett fredligt, självständigt grannland och bombar oskyldiga människor. Så att det som präglar, tycker jag ska säga, det är viljan till solidaritet och viljan till att ge skydd åt människor. Men jag måste bara kort fråga dig, om det ändå blir så efter ett tag, miljontals flyktingar och kanske den här viljan som finns nu kanske inte är lika stark om ett år eller några månader. Vad händer då om det blir bråk, alltså om flera länder i EU till slut säger nej, vi vill inte ta emot fler. Vad gör, kan EU tvinga någon att ta emot då, något land? Nej, det kan EU inte göra. Däremot så har ju människor, det är ju en grundläggande rättighet att ha rätten att fly ifrån krig och bli skyddad. Det är ett skydd som Genèvekonventionen ger och som alla medlemsländer har anslutit sig till. Mm. Stort tack Ylva Johansson för att du var med här i Aktuellt. Och nu över till Love som har fått en ny gäst. Ja, precis. Jag har fått sällskap av immigrations- och inrikesminister Anders Ygeman. Och vi ska fortsätta frågorna här om flyktingvågen från Ukraina. Men jag vill först fråga dig om det vi berättade om först i vår sändning, nämligen den kränkningen av det svenska luftrummet av fyra ryska flygplan. Hur ser du på det? Det är naturligtvis allvarligt och vi kommer att framföra våra protester mot Ryssland för den händelsen. Om vi då återgår till den här grundfrågan. FNs flyktingorgan bedömer att runt 4 miljoner människor kommer att fly från Ukraina. Hur många av dem kan Sverige ta emot? Vi kommer att kunna ta emot vår andel. Ska vi klara att hjälpa Ukraina, då måste alla Europas länder hjälpas åt. Hittills är ju bilden att man främst söker sig i sydvästlig riktning, som Ylva Johansson var inne på inslaget, och att de länderna också är beredda att ta emot dem. Men vi kommer att få en ökad flyktingström av ukrainska medborgare till Sverige. Magdalena Andersson sa ju för två veckor sedan att vi kan inte ta emot lika stor andel av flyktingar som vi gjorde 2015. Är det då den linje som gäller fortsatt? Det är alldeles självklart, för att Sverige kan inte... Vi ska hjälpa Ukraina, vi står upp för Ukraina, men vi kan inte ta alla andra länders ansvar. Ukraina är ett land med 40 miljoner invånare. Om väldigt många av dem flyr, då måste hela Europa hjälpas åt för att kunna hjälpa Ukraina. Men hur ska du och regeringen kunna garantera att ukrainare då faktiskt söker sig till andra länder än Sverige? Det finns inga garantier, men det vi ser är ju att man söker sig till de länder där man redan har landsmän. Och där vet vi ju att Sverige tillhör de länder som har färre ukrainare än många andra länder i Europa. Men vi står redo att hjälpa ukrainare i Sverige. Men vi står också redo att hjälpa de länder som får ta ett större ansvar. Polen, Rumänien, Moldavien med tält, sängar, medicin. Allt vad de länderna kan behöva för att kunna fullfölja sin viktiga uppgift i det här läget. Vad behöver regeringen göra för att myndigheter och kommuner då ska kunna ta emot ukrainska flyktingar i den här omfattningen? Vi måste skala upp vår kapacitet. Vi har ju sedan 2015 kraftigt vantat vår kapacitet. För vi har ju minskat vårt flyktingmottagande dramatiskt. Nu måste vi öppna upp. Vi måste köpa in eller hyra in nya bostäder. Vi kanske måste förbereda för
tältbostäder och enklare inkvartering för de som snabbt behöver skydd undan den ryska krigföringen i Ukraina. Vad säger du till de som kanske ändå känner en viss oro inför att det nu man har lugnats efter flyktingkrisen som var 2015? Vad säger du till de som är under oroliga för att nu kommer det många flyktingar till Sverige igen? Jag tror att det kommer komma många flyktingar till Sverige, men vi kommer att ta en väsentligt lägre andel av Europas flyktingar eftersom de söker sig till andra länder. Och vi måste helt enkelt vara beredda och hjälpa de som flyr undan den ryska aggressionen. Vi har ett nytt läge med krig på vår kontinent där miljontals människor flyr undan bombningar och artillerield. Och då måste vi också kunna ge dem skydd i Europa. Tack så mycket för att du kom hit, Anders Ygeman. Tack så mycket. Och då ska jag säga att moderatledaren Ulf Kristersson öppnar även han för ett kraftigt ökat flyktingmottagande. Tvärt emot partiets flyktingpolitiska linje. Det säger han i programmet 30 minuter ikväll. Och jag tror vi ska vara beredda på väldigt mycket kan inträffa de kommande veckorna och månaderna. Men det låter som att du är beredd på att Sverige ska ta väldigt, kan komma att behöva ta emot väldigt många flyktingar. Alla EU-länder kan komma att ta emot väldigt många ukrainare, i bästa fall under en tid så att de kan komma tillbaka i ett fritt och fredligt Ukraina igen. Ja, och en av alla de som nu är på flykt undan kriget är den 26-åriga ukrainskan Regina Selesniakova. Hon kom till Stockholm från Lviv i lördags morse och berättar om en tillvaro som snabbt slogs i spillror. Vi åkte i metron. И был такой момент, что возле нас сидели люди, и один мужчина держал своего кота, очень милого, и обнимал, и люди другие тоже с маленькими собаками, с детьми, и очень хорошая атмосфера, такого спокойствия. Ведь это просто нормально. И это такой, ну, это очень сильный контраст. Все-таки плачу. Hon är i säkerhet nu. 26-åriga Regina Julesniakova flydde ensam via Warszawa till Stockholm under krigets andra dag. Här bor hon nu hos sin farmors bror. Och hur länge är det ingen som vet. I hemstaden Lviv är Reginas pojkvän kvar. De tvingades isär eftersom gränsen är stängd för alla män mellan 18 och 60 år. Можешь больше не увидеть своих друзей, молодого человека. Я очень хотела уехать вместе, очень хотела. Но с другой стороны, не хочу думать о каких-то фатальных вещах. И мы все время поддерживаем друг друга и и наоборот, стараемся как бы не плакать, а быть уверенным в том, что все будет хорошо. Плюс все-таки, ну, наши люди, они сейчас самые крутые в мире. И я просто уверена в этом. Это то, что, ну, та отвага, которую показывают солдаты, и просто не только солдаты, в принципе, женщины, мужчины, все, это невероятно. Я горжусь, что я оттуда. Это, ну, просто да. Hon är uppvuxen i Ukrainas näst största stad Charkiv, där de just nu hårdaste striderna pågår. Familjen är kvar och de håller tät kontakt. Hennes pappa som jobbar i synagogan berättar att man numera bakar bröd åt behövande efter att brödfabriken i Charkiv totalförstördes i bombningar. Как сейчас вообще ситуация, что, ну, что сегодня происходило? Сейчас ситуация очень тяжелая, вот именно в последние полчаса очень сильный обстрел из града происходит в Харькове, очень много погибших. На центральных улицах горят дома, очень много машин сегодня сгорели, подбили, очень много погибших людей, к сожалению. Вчера была подбита школа, 180-я немецкая школа, она сгорела, просто дотла. Так что положение тяжелое сейчас в Харькове. Да, и хочу особенно
поблагодарить за поддержку, да. Я знаю, что из Швеции пришла очень большая материальная помощь. Держитесь. Мы будем на связи. Слава, да. Украине. Героям слава. Все, целую. Пока. Пока. Kriget är nu verklighet. Den verklighet som hon och hennes vänner hemma i Lviv aldrig trodde skulle komma. То надо всем понимать, что это общая проблема, с которой нужно бороться. И я рада, что Украину сейчас поддерживают, и нужно продолжать в том же духе и не молчать, конечно. Не думать, что вот там, допустим, мы в безопасном месте. Это только иллюзия, что другие страны в безопасном месте. Это не так. Mm, vi ska prata om det stora hjälpbehov som finns i Ukraina nu. Lisa Hallstedt, Ukraina-handläggare på Svenska Röda Korset. Välkommen. Tack. Röda Korset finns på plats i Ukraina och ni jobbar med att hjälpa befolkningen. Hur ser hjälpbehovet ut just nu? Hjälpbehovet just nu är ju massivt. Det här är ju en konflikt som har hållit på länge men som har intensifierats något enormt på sistone. Så vi ser ett utbrett behov över hela landet, i stad såväl som på landsbygden. Du har ju daglig kontakt med Röda Korsmedarbetare på plats i landet. Vad berättar de om situationen för vanligt folk? Situationen är ju extrem också för våra hjälparbetare. Det går inte att arbeta, det går inte att få en överblick över hela situationen. Men man gör så gott man kan för personer som är otroligt oroliga, som är fast i källare och skyddsrum, som nu börjar inte få tillräckligt med mat och vatten. Det finns i städerna som i Charkiv, där kan det finnas affärer som är öppna, men nu börjar man inte få kontanter längre, så man kan inte gå och handla. Man kanske vill ta sig ut ur Charkiv, men man vågar inte ta sig till järnvägsstationen, eller man vågar inte ta sig ut ur centrum, för vad väntar där? Och vad är det då ni på Röda Korset kan hjälpa till med? Vad är det för förnödenheter som saknas? Det saknas nu mat, det saknas vatten, det saknas första hjälpen-kit. Vi behöver komma och hjälpa sjukhusen som behöver mer sjukvårdsmaterial så man kan hjälpa dem som är skadade i strider. Men det går inte att förflytta de här sakerna i landet längre, för konflikten är så intensiv. Så där måste partnerna respektera den humanitära rätten så att humanitära organisationer som Röda Korset kan komma fram och hjälpa de allra mest utsatta. Mm. Ser du någon möjlighet att det kan ske nu i närtid? Det sker ju en kontinuerlig dialog med partnerna för det här ska gå, men här och nu så ser vi inga möjligheter att komma ut med hjälpen. Men det måste ske, och det måste ske snabbt, för att människor lider och människor, det sker försämringar timme för timme, dag för dag. Och var finns det här materialet då som väntar på att distribueras? Finns det liksom i närområdet nu och väntar bara på att... Delvis finns det redan i landet, men där kan inte lastbilar köra. Det finns vid gränserna, personer står redo vid gränsen för att också ta sig in och hjälpa kollegorna på plats. Men då måste vi få tillträde, och det ska Röda Korset och andra militära organisationer få. Mm. Vi får hoppas att det blir så snart som möjligt. Stort tack för att du kom hit. Tack. Företaget som äger gasledningen Nord Stream 2 förnekar idag att de skulle ha gått i konkurs. Det var igår kväll som nyhetsbyrån Reuters gick ut med den uppgiften, och som vi också rapporterade här i Aktuellt. Ja, bolaget säger idag istället att de sagt upp anställda, men tillbakavisar alltså uppgifterna om konkurs. Moskvabörsen höll idag stängt för tredje dagen i rad, men ryska aktier som handlas på andra marknadsplatser har fallit kraftigt under dagen. Exempelvis ryska gasbolaget Gazprom som tappade 93% av sitt värde. Detsamma för oljebolaget Lukoil.
Och Rysslands största bank, Sberbank, har tappat 99,7% av sitt aktievärde under årets första månader. SVTs avslöjande om att telekomföretaget Ericsson kan ha betalat pengar till terrororganisationen IS får nu konsekvenser. Ericsson riskerar att tvingas betala ännu mer pengar i böter till amerikanska myndigheter. Det beror på att det amerikanska justitiedepartementet anser att Ericsson inte har lämnat tillräckliga uppgifter i samband med en uppgörelse 2019 angående korruption. En uppgörelse där Ericsson redan betalat 10 miljarder kronor i böter. Ja, och så här beskrev Ericssons vd Börje Ekholm företagets olika affärer i Irak på dagens telefonkonferens. The question on financing armed factions cannot be substantiated. What can be substantiated are several breaches of our code of business ethics, conflict of interest allegations, as well as other type of misconduct that includes, for example, payments of donations where we cannot find the ultimate recipient. And there are a number of those. Klockan är 9, det är dags för Aktuellt och det här är kvällens rubriker. Hårda strider i flera av Ukrainas större städer och allt fler ryska angrepp från luften. Ukrainare som flyr landet ska få uppehålls- och arbetstillstånd omedelbart i valfritt EU-land. Hör EU:s migrationskommissionär Ylva Johansson och migrationsminister Anders Ygeman. Можешь больше не увидеть своих друзей, молодого человека. Я очень хотела уехать вместе, очень хотела. Ина Селесниакова flydde från Ukraina utan sin pojkvän. Nu är hon hos släktingar i Sverige. Hej och mycket välkomna till Aktuellt som även ikväll är förlängt till 9:15 och som domineras av kriget i Ukraina. Vi ska strax ägna oss åt det, men först om att ryskt stridsflyg har kränkt svenskt luftrum idag. Ja, 4 ryska stridsflygplan har kränkt svenskt luftrum. Det skedde strax öster om Gotland över öppet hav. Det var 2 ryska SU-24 och 2 SU-27. Mm, och nu har vi med oss här flygvapenchef Carl-Johan Edström. Välkommen. Tackar. Hur allvarligt är det att det här sker just nu? Ja, med tanke på den omvärldsutveckling vi ser just nu i Ukraina och i vårt närområde så är det ytterst allvarligt att man gör så här. Och jag tycker också att från rysk sida så är det både oprofessionellt och oansvarigt att på det här sättet kränka svenskt territorium. Hur reagerade ni inom försvaret då när ni förstod vad som var på väg att hända? Vi har ju en uppgift att vi ska ju ha en luftlägesbild över hela vårt närområde dygnet runt året om. Och vi såg väldigt tidigt när de här 4 flygplanen startade från Kaliningrad. Och de följde en normal bild, som vi brukar säga, fram till att de vände norr om Gotland. Och då såg vi direkt att de svängde in mot Gotland på ett sätt som inte är normalt. Då startade vi vår incidentberedskap. Det är 2 stycken JAS-39 Gripen flygplan. Och när kränkningen skedde så var vi framme med vårt stridsflyg och kunde hantera händelsen. Ta fotografier och även säkerställa att inte det här skulle utvecklas till något annat också. Men vad är din bedömning? Varför gör ryssarna på det här sättet just i det här läget som är i världen just nu? Ja, återkommer. Jag har svårt att förstå det. Jag kan ju inte. Men det man ser tydligt så här, det är 2 saker som händer i världen just nu. Det ena är ju det här helt oprovocerade anfallet mot Ukraina som pågår. Och den andra delen som Ryssland håller på med, det är ju att försöka påverka västerländer. Men kan det vara ett sätt att skrämmas och hota eller liksom? Ja, det vill jag inte heller spekulera i, men jag kan bara konstatera att det kan vara, det är ett sätt att påverka givetvis Sverige och övriga Europa, såna här typer av händelser. Mm. Och vad kan det här, eller vad får det nu då för konsekvenser?
Ja, vi hanterar det här som vi alltid gör vid den här typen av kränkningar. Att nu har ju UD blivit informerad om händelsen och fått också viktiga data på vad som hänt. Och sen går det vidare diplomatiskt. Och den är inte vi involverade i, så att säga, Försvarsmakten längre. Tack så mycket för att du kom hit, Carl-Johan Edström. Och försvarsminister Peter Hultqvist säger i ett sms till TT att den ryska kränkningen av svenskt luftrum kommer att leda till en tydlig diplomatisk markering från svensk sida. Nu till Ukraina då. För på den ryska invasionens sjunde dag så angrips nu flera stora ukrainska städer med tungt artilleri. Och Ukrainas andra stad, Charkiv, står just nu under kraftig beskjutning. Men den ryska arméns försök att inta städerna har hittills mött på hårt ukrainskt motstånd. Ovan jord, vad som idag är kvar av den ekonomiska fakulteten vid universitetet i Charkiv. Under jord, ett provisoriskt BB sedan sjukhus och bostäder träffats av en massiv artillerield. Psykologiska operationer, nanesen udar высокоточным оружием в городе Киев. Выведены из строя аппаратное вещание телевышки. В результате удара разрушение жилых домов не допущено. Fem förbipasserande civila dödades i attacken mot TV-tornet i norra Kiev och delar av minnet från judeutrotningen i Babi Yar förstördes. I Babi Yar mördades 31 000 personer av nazisterna 1941. Але у них є наказ стерти нашу історію, стерти нашу країну, стерти нас усіх. Norr om Kiev har många orter längs den 6 mil långa ryska truppkolonnen också bombats hårt. Här stan Iprin med 50 000 invånare. Alldeles intill Borodjanka med 15 000 personer. Där ser det ut så här idag. Och i Zhytomyr med 270 000 invånare har stora delar av ett villakvarter utraderats. Samtidigt utspelas scener som de här över hela Ukraina. Obeväpnade civila mot ryska soldater i staden Kupiansk med 60 000 personer. Motståndsviljan verkar obruten. Sent i eftermiddags uppgav ukrainska räddningstjänsten att 21 personer dödades i Charkiv bara det senaste dygnet. Men den här mannen levde när han hittades i rasmassorna tidigare idag. Och överlevnad verkar vara vad som präglar Ukraina just nu. Ja, nu under kvällen har det kommit rapporter om en kraftig explosion i centrala Kiev nära en järnvägsstation där tusentals personer uppges befinna sig. Det här är enligt landets statliga järnvägsbolag. Rådgivaren för landets inrikesdepartement har bekräftat explosionen och sagt att den kommer att leda till att delar av Kiev förlorar sin värmeförsörjning. Och nu har vi med oss Louise Callahan, korrespondent för den brittiska tidningen The Sunday Times. Och du befinner dig strax utanför Kiev för tillfället. Vi har också med oss våra utsända Samir Abu Eid och fotograf Salim Al-Sabag som befinner sig i Lviv i den västra delen av Ukraina. Louise Callahan, du var ju med oss igår direkt från ett skyddsrum i Kiev. Vad har du sett sedan dess? Så jag lämnade Kiev nu i eftermiddag och jag är precis utanför Kiev just nu. Planen är då att jag ska jobba runt om i landet och sen komma tillbaka till huvudstaden. Men det finns ju en stor chans att det kommer att bli omringat snart. Mm. Du har ju befunnit dig i huvudstaden Kiev i flera dagar. Under de här dagarna, hur har du sett situationen utvecklas? Ja, jag har varit där i en månad ungefär och det var verkligen för en vecka sedan, det känns helt otroligt att säga, att det var en helt normal europeisk stad. Väldigt likt Stockholm eller Göteborg. Och sen så när kriget började så ändrades helt. Och nu när jag lämnade Kiev, när jag pratade med vanliga människor idag, när jag körde ut från staden, så var det en riktig känsla av att nu gäller det. Den här initiala chocken som gick över i rädsla och kämpande och motstånd har nu kommit till någonting när folk känner okej, men vi är verkligen i krig nu. Och det här kommer fortsätta länge. När jag var på väg ut ur Kiev så såg jag att folk, vanliga människor,
grannar, folk som bor där på utkanten av Kiev, de höll på att bygga barrikader på sina vägar. Jag såg äldre kvinnor som hade dragit ut påsar med sand och stod med spadar och byggde upp stora högar av det så att de kunde ha sina gator för sig själva och kunna försöka barrikadera det för ryska stridsvagnar. Det är helt otroligt. Louise, hur är tillvaron nu för de människorna som ändå är kvar i Kiev? Ursäkta. Jo, jag frågar det. Hur är tillvaron för de som är kvar i Kiev nu då? Vi har fått rapporter om att det har skett viss utveckling där. Ja, så den här järnvägsstationen, det är ju tusentals människor som försöker komma ifrån från precis den punkten nu. Så jag var där igår och jag pratade med familjer som hade sina barn med sig och försökte komma därifrån. Det finns en riktig känsla av att det gäller att försöka komma ut nu. Att staden kanske kommer att omringas. Så i den här järnvägsstationen vet jag mycket väl att det är barnfamiljer, äldre människor, vanliga människor som försöker ta sig därifrån. Vi skulle faktiskt åka ut från Kiev via tåg ikväll, men vi ändrade våra planer. Så vi skulle ha varit vid den här järnvägsstationen nu. Och det är väldigt många som väntar på nattåg eller väntar på att de ska sova där och hoppas att ta tåg nästa dag. Mm. Louise Kallan, stort tack för att du var med oss ikväll. Och våra utsända Samira Abouaid och fotograf Salim Al-Sabag befinner sig i Lviv i den västra delen av landet. Hur är situationen hos er? Ja, här är det lugnt. Det är inga explosioner eller missilattacker eller strider. Men däremot så märker man ju att landet är i krig även här. Ungefär 1 miljon i Ukraina har ju tvingats fly landet. Och 500 000 av dem har tagit sig till Polen. Och de flesta av dem har kommit via Lviv här. Och till exempel vid tågstationen så råder det kaos. Och förtvivlade människor som då gör allt för att försöka lämna, fly det här kriget. Och den situationen kommer nog bara förvärras här. Imorgon ska enligt ryska uppgifter nya samtal äga rum mellan Ryssland och Ukraina. Vilka förhoppningar kan man ha för att de ska få ett slut på kriget? Jag tror inte man ska ha några förhoppningar alls, för de parterna träffades ju i måndags, då ledde inte det till någonting, och samtidigt som de satt vid förhandlingsbordet så bombade ju Ryssland Ukraina. Ryssland vill ju att Ukraina ska vända sig bort från EU, bort från NATO, och det vägrar Ukraina göra, och därför så kommer nog kriget fortsätta och bli än värre. Tack till er direkt från Ukraina. Mm, då ska vi ta en titt på kriget som det utvecklas. Vi har med oss Johan Norberg, militäranalytiker på Totalförsvarets forskningsinstitut, FOI. Välkommen. Tack. Vi kan ta och titta på en karta på hur det såg ut den 20 februari. Då, de här randiga delarna, Krim och delar då av Luhansk och Donetsk-området. Det var det som Ryssland kontrollerade då. Och nu så ska vi få se hur det ser ut nu då, den 2 mars. Mm. Vad säger det här om kriget så här långt? Ja, mig säger det ett par saker. Det första är ett uppenbarligt krig att börja att Ryssland har invaderat. Det finns fyra huvudriktningar. En rakt norrifrån, ner mot Kiev. En runt Charkiv, runt Donbass, den Donetsk, Lugansk. Och sen från Krim och norrut, och jag tror det är en rörelse västerut vi ser. Jag tror man vill klippa av Ukraina från Svarta havet till slut. Så det är det ena, liksom det rent territoriella. Men sen ser det ju så att Ryssland har inte fått det avgörande man kanske vill ha, än så länge i alla fall. Och vad är det menar du? Ja, men man vill ju ha ett snabbt militärt avgörande antagligen för att då få politisk kontroll över Ukraina. Det har man inte uppnått än. Ukraina kämpar emot. Mm. Och nu får vi se hur lång tid det tar innan man når det här, om man ens gör det. Mm. Och om man då ser till den utveckling vi har sett det senaste dygnet, vad är det mest avgörande då? Ja, det tycker jag de här bilderna vi har sett på all förstörelse. Att nu har man inte fått det snabba avgörandet med någon form av kuppanfall mot Kiev. Det var rörelse och snabbhet var det viktigaste. Nu möter man motstånd och det vill man helst inte ta sig an. Då försöker man mala ner det på olika sätt med indirekt eld, alltså artilleri, flygbekämpning och så vidare. Och det är de bilderna vi ser nu. Mm. Att man har börjat gå in mer i städer och attackera byggnader på det sätt man gör. Jag tror, det är min tolkning av det jag ser, att ukrainska armén vill inte möta den ryska ute på steppen.
För där blir man alldeles för utsatt för den ryska eldkraften och rörligheten. Den, när man kommer in i städerna blir det mycket svårare för ryssarna att använda den. Och det är svårare att strida i bebyggelse framförallt om man anfaller. Men, då måste man skjuta bort fienden först, och jag tror det är det som sker nu. Ja. Men hur förklarar du att Ryssland inte har satt in mer av sina flygstridskrafter tidigare? Ja, dels har Ukraina haft luftvärn och egna flygplan som flyger, så man har inte det som man kallar för luftherravälde eller luftdominans, eller att man äger inte luftrummet, och då är det farligt att flyga och flygplan är dyra. Jag kan också tänka mig att man kommer sätta in mer flyg nu, för att ska man så att säga mjuka upp städer med på det här sättet, då går det åt väldigt mycket bomber och granater, då måste man flyga in dem eller skjuta in dem. Sen kan det också vara så, om det här skulle eskalera i en annan riktning, de ryska markstridskrafterna, de är ju väldigt bundna här nu, de flyttar man inte så lätt. Däremot kan flygstridskrafter flytta fortare om det skulle bli bråk någon annanstans i Europa till exempel, som Ryssland dras in i. Det talas ju mycket om att när Charkiv eller Kiev ska falla. Och vad innebär det där att en stad har fallit? När har den gjort det, så att säga? Jag tror att den har fallit när invånarna i staden anser att den har fallit, har gått med på det. Det här att man åker in med ett litet ryskt förband och spanar betyder inte att man säger ryska soldater i Charkiv. Det betyder att Charkiv har fallit eller att det är taget på något sätt. Utan först ska man ta staden, och det kommer bli svårt och blodigt med strid och bebyggelse. Sen ska man säkra, man ska hålla den. Då kan man säga att den har fallit. Men det tycker jag inte vi har sett riktigt ännu. Det låter som det kan dröja innan invånarna det på det sättet har... Idag då, när det gäller dödssiffror och så har det ryska försvarsministeriet för första gången gått ut och talat om hur många ryska soldater som har dött. Mm. Det kan man väl inte veta om de siffrorna stämmer. Men 498 då, enligt det ryska försvarsministeriet, enligt ukrainska källor, rör det sig om flera tusen ryska soldater som har dött. Hur ska man tolka att Ryssland nu går ut och talar om att de har dött och att de här siffrorna skiljer sig så mycket? Nej, jag tror att Ryssland måste på något sätt erkänna att ändå dör ryssar. Likkistorna börjar väl komma hem vid det här laget. Man kallar ju inte det här ett krig, utan en militär specialoperation för att avnazifiera och avmilitarisera Ukraina. Det är lite oklart vad de menar. Men på något sätt måste man ändå erkänna att nu dör våra soldater. Och för mig är det viktiga faktum att man går ut och säger att nu har vi haft dödsfall. Och bara det säger att det kanske inte var så lätt, om det nu rör sig om 500 mot den här stilen i de här siffrorna. Jag tror att de här siffrorna som kommer från båda sidorna har ju alltid ett syfte. Det ryska kan vara att vi ska inte visa att det är så stora kostnader, så har man anledning att hålla ner de här siffrorna för den egna opinionen framför allt. På Ukrainas sida kan det vara att man vill visa god moral. Vi har faktiskt lyckats slå tillbaka fienden med tillskansat fiendens stora förluster. Det stärker moralen. Yes, vi kommer någon vart. Så vi vet egentligen inte hur många ryssar eller hur många ukrainare som faktiskt... Nej, vi kan räkna dem i tusentals, och det är ju tragiskt nog. Johan Oberg, stort tack för att du var med. Tack. Ska vi vända oss mot Ryssland, för många oroar sig för effekterna av sanktionerna mot landet. Men frågan är hur opinionen påverkas när det gäller kriget i Ukraina. De som vågar höja sina kritiska röster är fortfarande få. För den äldre generationen här i Ryssland ger köerna nu runt om i landet en smak av gamla tiders Sovjet. För omvärldens sanktioner har redan börjat märkas. Все основные продукты, из которых мы вообще готовим нашу продукцию, они подверглись повышению в цене на 30-40%. Sen EU med flera västländer infört hårda sanktioner mot både banker, företag och landets mäktiga oligarker, har rubeln nu fallit så kraftigt att Moskva-börsen håller stängt, åtminstone resten av veckan. Вы знаете, меньше всего я думаю о санкциях, я думаю о том, чтобы Россия прекратила убивать людей на Украине, прекратила войну, которая не нужна никакому здравомыслящему человеку в России. Trots att den ryska censurmyndigheten just nu hårt kontrollerar bilden av attacken mot Ukraina här, så är det tydligt att många faktiskt vet vad som händer. Och idag spreds en ljudfil från vad som påstås vara den fängslade oppositionspolitiken Navalny. Где бы вы ни были, в России, Беларуси или на другой стороне планеты, выходите на главную площадь вашего города каждый будний день в 19:00 и в 14:00 выходные и праздники. Если можете делать шествия, делайте выходные. Så frågan är nu om omvärldens isolering av Ryssland kommer få befolkningen att vända sig till eller mot dess ledare.
Ja, då har vi med oss NRKs korrespondent i Ryssland, Jan Espen Kruse. Och jag skulle vilja börja och fråga dig, hur påverkas människor i Ryssland av kriget och västs sanktioner? Ja, detta är naturligtvis det jättestora frågeställningen för alla russare. Det är en väldigt stor osäkerhet. De russarna jag snackar med nu, de anar inte vad som vill ske i morgon. De anar inte vad som vill ske i tiden framöver. När det gäller sanktionerna så kommer ju de till att ramme och väldigt många spekulerar på hur de ska klara sig, hur blir det med löner, hur blir det med pensioner, kommer statsbudgetet till att rammes. Så bekymringarna här är väldigt många. Och hur påverkar den här situationen då stödet bland vanliga ryssar för Putins beslut att invadera Ukraina? Ja, i väst är ju fördömelsen väldigt stor, men här i Ryssland så ser vi någon mindre demonstrationer. I kväll har det igen varit mindre demonstrationer i Sankt Petersburg och i Moskva. Men en ny meningsmåling visar att hela 68% av de spurte stöttar det som kallas en militär aktion i Ukraina. Detta är företaget av ett statligt institut, så det är inte säkert att dessa talen är riktiga, men det kan nog visa en tendens, för väldigt många säger att västen har gått samman mot Ryssland och nu måste russarna också stå samlat. En god del russare har det synspunktet. Ja, vi såg i inslaget här, som du kanske hörde, att den fängslade oppositionsledaren Navalny ska uppmana till dagliga demonstrationer. Vad märks du av de här? Nej, det är inte så väldigt så mycket som märkes av det. Alltså, någon tusen människor har blivit arresterade hittills i löpet av de dagarna som har gått, men det är inte så väldigt många. Det stora flertalet av russare säger fortsatt att detta, man tror till en viss grad på den officiella propagandan, att detta var nödvändigt för att försvara Rysslands intresser, att NATO och västen har kommit för när och truer Ryssland både militärt och ekonomiskt genom sanktionerna. Och det, mitt intryck är att på sociala medier för exempel är det jättestor splittelse där också mellan dem som stöttar myndigheterna och dem som tar avstånd från krigen. Så det är inte sånt som i väst att det är ett entydigt bilde. Stort tack för att du var med, Jan Espen Kruse.